Den här uppgiften ska vi ha, genomgången ska vi ha uppgiften. Sätt ut olikheten mindre än eller större än gapet mot stora talet. Det kan du tänka. Gap mot stora talet, och i A-uppgiften då har vi minus 2 och 5. Det största talet längst bort på höger sida på tallinjen, det är femman. I B-uppgiften då har vi 5 och sen har vi minus 2 där. Då vänder vi på gapet och det ska vara mot det stora talet som är femman. Kan alltid tänka att tallinjen ritar upp den så här 0, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Och till vänster om nollan har vi negativa tal. Och ju längre bort på höger sida desto större tal är det. I C-uppgiften då har vi minus 2, minus 5. Minus 2, minus 5. Och då är ju minus 2 ju större än minus 5. För minus 5 ligger längre bort på vänster sida om nollan. Tänk en termometer kan du också göra. D-uppgiften då har vi 0 och minus 7. Nollan är större än det negativa talet som är minus 7.